Okej, nu ska vi käka, men vi vet inte vad vi ska käka. Det finns 1000 stycken små såhär stånd med mat. Det här är deras food court i en galleria. Det blev thai-mat såklart. 'Cause I love thai. Mango chicken, skitgott. With spicy chicken. Och en, vad fan heter det där nu? Vårrulle. Och pad thai. Så jävla gott. Och sen såklart extra spicy sås. Okej, så ikväll ska Ramis föräldrar dra ut. Så vi har bestämt att vi ska ha riktigt så här beer pong kväll. Och det här har mitt smakat i Coors Light. Det är amerikansk öl. Typ 3-4% öl. Eller 3-4% alkohol menar jag. Men asgott. Alltså det smakar exakt som vatten. Så, ska vi gå nu eller? Så nu har vi köpt vinen och allting. Eller vinen. Och innan vi drog hem så stannade vi kvar. Eller så stannade vi på en av mina kusiners restaurang. De äger en italiensk, vad heter den, pizzarestaurang typ, Da Vinci's. Så vi ska käka skräpmat, spela beer pong och festa hela kvällen. Ja, han köpte till oss också. Va? Han fixat till oss också. Fixat vad? Mat. Ja, han har ju pizza där. Ja, men jag tror det var bara till han. Är det dum? Det är typ det allihopa. Don't let any oil spill. Nu har vi precis kommit till mina kusiner. Här är deras mansion typ. Här är förresten deras backyard och deras pool. Åh, snyggt. Så ja, här bor de. Nu ska vi in. Dish. Köket. Känslan när man glider in på klubben, 10 000 i fickan. Ni vet vem jag är, så jag bjuder på drickan. Drick den, jag sa. Drick den, hon sa. Drick den, Mange sa. Drick den. Det spelar ingen roll. You make me feel bad. You make me feel bad. Let's go, Finian! Sweden! 1, 2, 3! Breathe. Please, for love of God, breathe. Yeah! Stop, Fabian. Yeah. It's like 19. Just guess. You're like 25? Exactly. Shit. It's not funny. Fabian, stop. Fabian. What the fuck? Okay. I saved it for you. You ate some of it. I didn't touch it. This kid ate it. Oh. Oh my god. I can't even eat that. Stop! Stop! Stop!
the hell? Really? Make it anywhere, yeah they love me everywhere. I used to cop in Harlem, all of my Dominicanos right there up on Broadway. Pulled me back to that McDonald's, took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus, driving so slow but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my ties. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely from with OG at a Yankee game. That made the Yankee hat more famous than a Yankee can. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of walking with my click though. Welcome to the melting pot. Corners where we selling Africa been by the home of the hip-hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners, it ain't fair, they act like they forgot how to act. 8 million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special, and I got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying Dwayne Wade. Three dice, CeeLo, three card. Lägger vi nu solar. 34 grader. Vi är helt döda, alltså man åker inte ens gå runt, man vill bara ligga någonstans. Sola hela dagen. Dricker typ 3 liter vatten. Så ja, Sebastian, vad gör du? Jag kan inte träna.
Jag sitter och snackar om att man åker inte röra sig, så sitter du där och tränar.